Vi ska nu under några minuter informera och upplysa om vad som är viktigt att tänka på vid en viltolycka. I Sverige sker viltolyckor dagligen i ett stort antal. Farligaste timmarna är strax efter gryning och strax före skymning. Här har trafikanten viltremsan som man kan tillhandahålla vid besiktningen av fordonet. Polisens ledningscentrum? Ja, hej. Jag har kört på ett rådjur här vid vägen. Du har kört på ett rådjur, ja. Var är du någonstans? Vid Ljungskile, om man kör från Ljungskile mot Vassbovik. Kan det vara länsväg 681? Ja, det stämmer. Vilket håll försvann det? Försvann på högersida vägen in i skogen. Fortsatte österut. Vet du hur skadat det blev? Nej, jag ser inte djuret nu för det stack iväg in i skogen här, rätt över diket och så rätt in där. Din bil, vad har du för skada på den? Jag hade här framme. Framskärmen där, du kan köra den och det är ingen fara med dig. Har du märkt ut platsen så att vi kan få en jägare att komma dit och leta efter det här djuret? En plastpåse som vill kremsa. Och var har du satt det? På en sån här reflexstolpe. Vad har du för regnummer på din bil? Registreringsnummer. Nu har jag lånat den här bilen så jag får kolla här. Då noterar du ett nummer på den här händelserapporten till ditt försäkringsbolag. Det är O. Bindestreck dagens datum 2010-1101 och 0437. Men då ska jag få tag på en jägare så kommer han ut och letar efter det här djuret. Tack för att du ringde det. Ja, tack så jättemycket för hjälpen. Hej. Operatörerna på länskommunikationscentralen handlägger de här ärendena med erfarenhet och professionalism. God morgon, Lotta Lyngsö, polisens ledningscentral. Är det Thomas? Ja, Thomas. Ja, älskar att väcka folk på morgon. Du, vi har en kvinna på länsväg 681 som har kört på ett rådjur. Och det är inte dött. Fortsatt efter att ha stött ihop med hennes bil österut. Precis mitt emellan Vassbovik och Ljungskile. Och hon har märkt ut platsen med både plastpåse och viltremsa. Händelserapportens nummer får du om du är med. O-2010-1101-0437. Bra. Tack ska du ha. Hej. Jag åker på ett eftersök. Det är viktigt att jägaren placerar sitt fordon vid sidan om vägen när han ska börja arbeta. Här har eftersöksjägaren en god hjälp utav en bra markering. Nej, här får ju någon hund hjälp. Jägaren markerar här olycksplatsen med skyltar och hoppas då också på att få en viss förståelse utav andra medtrafikanter. Det är ju trots allt så att han ska jobba vid vägkanten med hunden. Här förbereder jägaren sin hund med spårlina och spårhalsband för att starta arbetet.
Många gånger kan spåret gå i kilometrar och det kan vara komplicerat att få stopp på djuren. Här finns speciellt tränade ekipage för att klara av uppgiften och de finns över hela landet. I det här fallet så hittades djuret cirka 800 meter ifrån vägen och hade avlidit av inre skador. Ja, det var den ju. Vad bra. Det var redig pojk. Det var redig pojk. Var redig pojk. Jägaren kommer här hem och rapporterar dels till jakträttshavaren men även polisen och nationella viltolycksrådet så att du kan få informationen på sajten. Du har nu under några minuter fått varit med oss på ett eftersök på trafikskadat vilt. Detta fallet var det rådjur. Det är bland det vanligaste utav viltolyckorna vi har i Sverige så är det rådjursolyckor. Olyckan kan också vara framme med vårt övriga vilt, älg, hjort och framförallt grisen i södra Sverige som nu har blivit kraftigt utbrett. Det är jägarkåren i Sverige som ställer upp. Oftast är det dåligt väder och mörker. Viktigt för dig som trafikant är att veta att du har anmälningsplikt så att du ringer 112 112 och när du gör det så får du information av operatören och du får också ett händelsenummer vilket är väldigt viktigt för din del när du ska nyttja ditt försäkring för bilen om det har blivit skador på bilen. Men framförallt är det anmälningsplikt och att vi då ringer 112. Om du är intresserad att fördjupa dig lite grann om viltolyckor så rekommenderar jag givetvis viltolycka.se. Viltolycka.se, en jättefin sajt som Nationella viltolycksrådet har. Där du kan fördjupa dig med dagsaktuell information om viltet, kanske utefter den vägen som du ska färdas. Genom att noggrant märka upp precis var olyckan inträffat kan du som trafikant minska det olycksdrabbade djurets lidande.